Så, då är vi med igen. Då är vi med. Passar vi på att ta en bensträckare. Det var ändå, det är ändå bensträckardags här. Så det var bra tajmat. Så vi slår på den här. Så kör vi om någon minut här bara. Så, då ska vi se. Den gjorde jäkligt mycket skada på oss. Den mosade Cloud direkt. Eller den gjorde, ja. Den mosade Cloud ganska snabbt. Vi får se om vi tvingas, eller om vi får ändra om någonting i vår utrustning. Alltså gubbarnas equipment menar jag. Vi ska resta också. Tacksamt att vi har en save väldigt nära i alla fall. Rest. Men det där med capture-kortet. Det där händer när capture-kortet inte får någon signal skickad till sig. När signalen bryts, då blir det no signal. Och när den återfår signalen så är det inte säkert att ljudet hänger med. Ljudet hänger inte riktigt med när man bryter så mitt i min setup här. Ibland klarar den sig, ibland inte. Så det där var första gången i det här spelet som den trodde att, eller ja, den, det blev den, antagligen när den hoppade till Game Over cutscenen och tappade den signalen. Det här problemet har vi aldrig när vi spelar Super Nintendo-spel till exempel, för att där är det en jämn ström hela tiden. En jämn signal. Jag kapar den signalen ibland då. Så att om vi är nära på att få game over så kanske vi ska... Jag kan lösa det. Eller jag kan komma runt det.
om jag innan, om jag vet att, eller om jag precis innan det blir signal lost, om jag stänger av capture-kortet i OBS precis innan, jag bara stänger det och sen sätter igång det efter att den har återfått signalen, då brukar det funka. Så att det skulle, en sån variant skulle vi kunna göra om det blir, om det blir nära game over igen. Vi hastar, helar och slår, tror jag. Vi kan börja använda Phoenix Down och sånt. Och soft. Ja, just det. Haste skulle vi kasta. Men du, okej. Jag kan pausa när min HP är nere på noll. Hoppas det. Jag vill bara tänka här.
Där dör vi, va? Nu är vi nere på 0 HP. 185 minus 500. Eller ja, 1000. 140 minus 500. Så här är vi döda. Kör vi experiment här. Fast jag vet ju inte. Problemet är att jag ser ju inte vad som händer heller. Vi väntar lite. Så trycker, stänger vi av den igen, tror jag. Avstängd. Start trycker jag på. Den laddar. Jag hör hur den läser CD:n. Och nu borde den vara inne i loading igen, eller introskärmen. Vi kollar. Och så trycker vi. Ljudet med. Ja, men då, bra, då har vi en väg runt i det. Lite omständigt, men det funkar. Vi har en väg runt problemet. Då vet vi hur vi ska göra. Jag vet dock inte hur jag ska göra på bossen. Kan slösa en runda på att använda sens, kanske. Gold armlet. Vänta, har du inte? Jo, där var materian, okej. Ja, det kan ju vara någon sån här materia som gör att han mår bättre. Defense 107, 105, 97. Ja, bakre raden kan det vara. Kan vara bakre raden. Ska vi testa att ställa alla där? Bara försöka... Jag vet, vi testar det. Då får Cloud bara anfalla med sin limit break. Han kan kasta haste i början och så bara... Han kan ju bara anfalla när han limit breakar. Jag vet inte om han kan göra något vettigt när han inte gör det. Kan han alltid anfalla? Jag vet inte. Kan testa. Stopp, nu ska jag se. Undrar om han ska ladda en cure redan nu. Ja, det ska han. Ah,
Paste ska du. Så. Funkar det att ladda en kör i förebyggande syfte? Nu ska du limitbreaka. Cloud. Testar. Barret. Kör en cure. Harris attackerar. Det kanske bara var helning. Den var bortkastad. Cloud. Attack. Tyvärr var den helt bortkastad, den här helningen. Den var helt värdelöst timad. Den gav oss ingenting. Ah, jag måste... Nej, okej, man kan inte backa. Då vill jag lärde oss det, man kan inte backa. Jag ville hela Aeris istället. Hoppas vi på Healing Wind där, att den kommer före bossen. Där kom den. Den var bra tajmad. Det är svårt att veta när, alltså hur de tajmas. Jag har fortfarande ingen känsla för det riktigt.
Pelar Eris. Hoppas jag. Köra Eris. Eris drar sin healing wind. Barret Limit Breaker. Vi måste få in skada också, så att barret måste limit breaka nästa tur. Eller så hela vi. Nej, limit breaka. Ska se hur vi ska hitta på här. Ah, tråk Janne. Okej, det gick ändå. Kanske, eller? Är det klart? Nej. Oklart om det är klart. Det är klart. Oklart om det var klart. Men vi måste ha varit ganska nära förut ändå. Vi var ändå ganska nära förut, tror jag. Det var nog den svåraste fighten hittills i spelet. Det är nog den som har känts svårast. Vi gick in i fighten, vi fick ganska stor stryk. Vi körde ett par försök och fick stor stryk. Men det funkade att placera alla längst bak. Vi gjorde lite mindre skada, men vi höll oss levande. Vi höll oss levande. Så att det gav oss utrymme för att hinna hela. Och fortsätta få in skada på honom. Så det var en ganska rolig fight. Den här hade jag... Ja, katten hade jag hunnit förtränga, men nu är han här. Det här känns ju som en... Vi får se om han gör något annat intressant. Han har trevlig musik, men det känns som en Jar Jar Blinks. Det här är en Jar Jar Blinks. Why don't you read our fortunes? Vore det inte bättre att han försöker förutse något viktigare än detta? Bara en tanke. Om han har förmågan att förutse saker, är det inte bättre att försöka förutse vad händer härnäst? Hur kommer det gå med väntar någon fara framför oss, till exempel? Bara en tanke. Eller någonting som kan hjälpa oss lösa det här tempelpusslet? Som riskerar att krossa den som försöker lösa pusslet.
Han kanske kommer till det här efteråt. Det kanske han gör. Han kanske kommer till det. Por och Tifa. Then I'll tell you. You are perfect for each other. Cloud, I will be your matchmaker, preacher. I'll do whatever you want me to do. Mycket har han sagt om Kate Sith. Vi stötte på honom i Golden Saucer, alltså kasinot. Han bara forcerade sig på våran grupp. Han joinade oss utan att vi fick säga någonting. Dessutom så är han en spion som jobbar för... jag vet inte. Han är väl en spion som jobbar för... Shinra. Han... Har han inte kidnappat Marlene till exempel, eller? Jag vet inte riktigt hur den fungerar den här. Om det är katten på där som kontrollerar saken. Eller om hela den här saken, alltså båda sakerna är remote-kontrollerad. Det känns väldigt konstig den här karaktären i alla fall. Det känns väldigt konstig. Det fanns något liknande i sexan också tror jag, Final Fantasy 6. Det fanns ett par konstiga karaktärer där som man inte, som inte jag riktigt kände att jag ville använda. Thank you.
Black Materia. Så länge vi har denna så kan inte Sephiroth använda Meteor. Så Sephiroth vill ha den här för att kunna frammana den där meteoren då. Shouldn't be able to find the promised land. I became a traveler of the life stream and gained the knowledge of wisdom of the ancients. Är det det han har hållit på med de senaste 5 åren då? Soon I will create the future. Tag i den här svarta materian nu då. Kate sitt nummer 2. Var kom Kate sitt nummer 2 ifrån? Slags skog. Let me handle Sephiroth.
you take care of yourself. Mystiskt. This forest leads to the city of the ancients. It's called the Sleeping Forest. That's why I'm going to protect it. Only a survivor of the Setra like me can do it. Är det här en dröm? Är det här en... Är det Cloud som har någon hallucination här, eller vad är det frågan om? How are you feeling? I don't really know. Ares is gone. Var är vi någonstans? City of the Ancients. Ares is heading there. Så när Cloud är nära Sephiroth så kan han påverkas, eller han blir konstig i huvudet. Antagligen för att han själv har Mako-energi i sig, kanske. God damn it, it's because of you that Sephiroth got the black materia in the first place. It's your damn fault. You don't even understand yourself. We came this far, aren't you going to settle up with Sephiroth? Tydligen inte.
Märkligt. Okej, då har vi Tifa. Received explosion. Vem är detta? Det vet vi inte. Var är vi? You wanna find out about yourself, or are you afraid to find out? Okej. This is Gongaga Village. Many people died here in a Mako reactor explosion. Skumt med Cloud. Men antagligen påverkas han av att han själv har blivit injicerad med sån här Mako-energi. Eller så är det någonting ytterligare som vi inte vet ännu, eftersom han inte har berättat. Vi har inte fått se hela händelseförloppet, vad som hände för 5 år sedan ännu. Så han vet väl vad som har hänt, eller? Vi får se. Vi får säkert reda på mer sen. Just nu vet vi inte hur mycket... Vi vet inte hur mycket Cloud vet. Vi vet inte hur mycket Cloud vet om sig själv och vad som har hänt tidigare. Ingenting här. Vad hade han mer? Shinra built a reactor without even thinking about the town's safety, and this is the result. Okej. Berserk finns i detta också, okej. Mystify Magic. Time Magic. Nej, ingenting här. People can live without the Shinra's Mako reactors. Så ingenting här. Items kan vi göra. Mycket pengar har vi.
15 000. Vi har... Ja, vi köper sånt. Det skadar inte med lite sånt här. Nej, hade han något? Var är vi någonstans? Gongaga någonting sa de, men jag vet inte var den är någonstans, den byn. Och var i världen den är. Don't you know anything about our son? His name is Zack. Young lady, you know him. No, it wasn't. What? Det här var snurrigt. Vad är det som händer? Have you ever met someone in soldier named Zack? Tror inte det. Så det här är Zacks parents. Och Tifa reagerar konstigt. Nej, där är hon. Klart, Tifa var ju också med där för 5 år sedan. Hon har inte heller berättat allting ännu. Hon vet massa saker som inte vi har fått reda på ännu. Alltså, hon vet massa saker som vi som spelare inte har fått reda på ännu. Leaving town and saying I'm joining soldier. Det är Cloud som svarar här då, va? I just got lucky, I worked hard for it. Ingen aning. Han hade bara tur som hamnade i händelser som ledde till att han kom med i Soldier. Eller han jobbade hårt för att komma in i Soldier. Jag vet inte. Jag tror att det är meningen att jag ska välja. Jag tror inte att vi vet detta. Jag tror att det är meningen att jag ska välja. Nej, vi tar... Okej. Det här valet är längst upp. Vi väljer det på grund av det. Det här är val nummer... Alternativ nummer 1. Vi väljer det för att det är det första valet. Skumt.
Då vet Tifa också någonting mer som inte vi vet ännu. Då vet antagligen Cloud massa saker som inte... Nu ska vi se. Jag som spelare vet ingenting. Cloud vet någonting. Som inte Tifa vet. Kanske. Och Tifa vet någonting som inte Cloud vet. Vi vet inte hur mycket de vet om varandra i det, när vi har fått se deras flashbacks tidigare. Vi har kollat alla här nu. Det har vi nog. Vi drar. Nej. A ruined reactor. Och något sånt tror jag. Hade han något mer han skulle kunna locka på sig här? Choco, nej. Materia status. Just man kan få immunitet där kanske. Ja, nej, skitsamma. Vänta, har han, finns det vapen till honom förresten? Nej. Här har vi något. Den var ganska fin tror jag. Defense-procent går ner lite, men... Drain... Nej, nu ska vi se. Drains one half fire cold lightning attack. Är det bra? Den drainar en hälften av en fire attack. Det kanske är bra. Fortsätta en stund till.
Vad säger du? Kör här någonstans. Kartan. Jaha, vi är här nere. Jag trodde vi var långt åt höger. För det här templet vi var ju på ön åt höger. Så vi är här nere. Eller, vänta. Jag kanske blandar ihop ställen. Men här har vi inte varit. Vad är det här för ställe? Jag tror inte vi har sett det här stället. Eller har vi varit? Nej, vi har inte varit här. Förrän nu då. Jag tror inte vi har sett den vänstra staden heller här, va? Jo. Den här staden kanske inte var här förut. Vi kanske inte såg den här förut. Ah, ja. Vart ska vi nu? Det vet vi inte. Kort bensträckare, så fortsätter vi strax. Kort bensträckare. Vi fortsätter lite till. Jag är nyfiken på vad som händer härnäst. Så Aeris är borta. Så nu är väl uppdraget att vi ska leta efter Aeris. Och vi ska leta efter Sephiroth som har Black Materia. Och han kommer ju antagligen försöka hitta den där, vad heter det istället? The Promised Land, som vi inte vet var det är någonstans riktigt. Han kommer försöka hitta Promised Land för att frammana Meteor. Hmm.
var ska börja någonstans ens? Vi kommer ju här bortifrån kan man säga. Eller, vi teleporterades ju hit. Vi teleporterades hit. För vi var borta i templet här borta. Templet är väl ingen idé att åka till igen, antar jag. Kan hon... Sen hade ju Cloud en dröm också, där han såg henne i en skog någonstans. Skog. Vi har hört talas om en skog norrut. Vad heter det stället? En av de städerna. Vi ser. Nej, det var där uppe var det, va? Den staden där den översta propellen är nu ungefär. Fast lite högre. Lite höger. Där uppe. Bone. Den heter någonting med Bone. Bone Valley, Bone City, Bone Town. Där fanns en skog som inte vi gick in i. Det fanns en gruva också. Jag minns att det var en skog med någon lustig musik. Vi tittade in, men vi gick aldrig in dit. Det var då när vi letade efter, när vi inte visste att vi skulle, så letade vi efter templet. Vi tog en omväg upp dit först. Vi kan kolla där. Jag har inget annat att gå på riktigt. Vi letar efter där i en skog. Det är... De här andra städerna vet jag inte riktigt. Vi kan inte åka dit. Vi kommer inte längre söderut, så dit ska vi nog senare i spelet antagligen. Jag vet inte hur vi tog oss dit lättast. Vi kanske kan åka runt här. De andra städerna har vi ju kollat här. Det kan ju vara något långt åt vänster också, för där har vi inte varit. Den ön allra längst åt vänster har vi inte kollat. Så den vet vi inte så mycket om. Och den ön längst... Ja, vi kanske inte ens kan komma till den längst till vänster. Kolla vad vi har för limits här också. Check. Attacks and drains. Den kan vara fin. Han hade den redan i för dig. Ja, skitsamma. Härifrån fick vi ledtråden till var
templet var. Vi fick reda på att templet var väldigt långt söderut. Och vi vet att det finns en väg till en skog här. Ja, just det, a town for nature lovers. Do you know where Aerith is? She went into the sleeping forest. Då är det nog rätt. City of the Ancients. Forgotten City. Awaken the sleeping forest if you have the lunar harp. Use the lunar harp. I want a lunar harp. Okay. Okej. Okej, då grindar vi pengar. Eller inte. Nej, vi kanske inte grindar pengar då. Där kom den.
Hoppas inte den var jobbig. Jag vet inte riktigt. De placerar ut massa punkter och sen gör de någonting i mitten. De kanske gräver in i mitten liksom från de olika punkterna. Om vi placerar den långt ut på vänster sida och så sätter vi en här borta, så kommer han excavita mellan där kanske. Jag tror inte vi behöver så mycket pengar. Det kostar bara 100 för varje sån där. Här var det väldigt dåligt med random encounters. It's not just the lunar harp you're after. Jo. Okej, nu ska vi placera ut dem. Det gör vi. Ska man liksom sätta dem ute i kanterna här eller? Jag tänker mig, vi placerar en här. Och sen en långt uppe. Och sen kommer vi sätta liksom att gräv in mot mitten. Det kanske är det som är grejen. Om vi placerar, jag antar att det är så. Han börjar här borta. Han börjar här borta. Kan vi sätta någon för skojs skull här också? Each staff member will calculate the tremors and face the buried item. The point where the staff's line of vision meets the dig point. Select the dig point by moving to the point and pressing the do-do-do bottom button. Så att om jag går hit, select the dig point by moving to the point. Så nu står vi på the point.
Här är The Point. The staff will dig and search for the item. På den här pointen, eller? Jaha, de tittar på en point. Men... vad tittar de på där vart skatten finns, eller? Det såg ut som att de tittar bort hit någonstans. Okej, de tittar mot skatten och jag ska ställa mig där vart skatten är. Så är det. Den är här någonstans. Det såg ut som att de en tittade åt höger och de här andra tittade åt vänster. Nej, gå inte in där. Samma igen. Något intressant, så. Sleeping Forest. A girl in pink and a man in black cape. Så Sephiroth är också där. Båda är på väg dit. Här i skogen. Hallå, Might Moo. Det är någonting. Watering. Nu har vi fått lite grejer här, tror jag. Kan man klättra här eller? Nej, man ska upp här.
växter. Och en massa grejer. Okej, jag trodde växterna var fina. Var det inte? Maldanser. Vänta. Kasta löv på oss. Dazers, vad är det för något? Det var någon ål som levlade upp också. Det var nog den. Vad är Dazers? Paralyze one opponent, okej. Okay. Både Sephiroth och Aeris är på väg hit. Oh. Vad är detta? Ny fiende? Hungry? Se om den försvinner efter fighten. Ser ut som det, va? Ja, ser ut som att den försvann. Vi ser skumma kameravinklar. Är det staden där nere kanske? Vänster, höger såg ut och förgrena sig ut ännu mer. Vad finns det rakt fram? Någonting skumt. Vad är det här för skumt? Eller en fisk? Ah,
kometmateria. Kometmagi. Okej. Vänta, är det någonting här? Nej. Guard source. Elixir. Kan man slipa här kanske? Ja, musiken är jäkligt fin i detta. Bra flyt i musik och så. Nu ska vi se. I feel it. Ares is here, and so is Sephiroth. I feel it in my soul. Då, ligger det något bakom sängen där? Enemy skill. We have to find Ares. Okay. Enemy skill. De andra har ingen.
Så ingenting här. Okej. Nej, då drar vi härifrån. Ja, då går jag runt till andra sidan då. Då går vi runt till andra sidan. Det har vi inte varit. Ah, här är något. Fast nu tittar han i och för sig ditåt. Vill de att vi ska gå dit nu? Okej, vi går dit. Han tittade ditåt, så jag går dit. Här har vi redan varit en gång, men vi går dit. En jäkligt lång korridor här bara. Var det inte en fisk här förut? Mystiska ställen här. Och ett litet slott. Jaha, där. Först trycker vi vänster, sen måste vi gå åt höger här, så. Mystisk musik. Vi fortsätter väl ner här och kollar. Här har vi Aris. Så det här är kanske The Promised Land. Jaha, vi ska göra något. What?
cutscene. Är den på väg? Not worry, soon the girl will become part of the planet's energy. All that is left is to go north. The promised land waits. Ah, det här är inte the promised lands. Promised land waits for me over the snowy fields. Mystiskt. Okej. Genova Life. Inte lika mycket skada än som den förra bossen gjorde på oss. Inte riktigt. Kändes det som att någonting skulle hända, men... Ja... Hon har ju nämnt tidigare i spelet att det är detta som händer med The Ancients. Det var väl det som hände med hennes mor. Hennes mor blev ett med planeten. Nu blev hon själv ett med planeten. Thank you.
Sen vet jag inte om den här fighten är skriptad just nu eller om den... Den känns väldigt lätt. Ah, fast nu reflekterar han. Ska vi inte kasta magier, tror jag. Det här kan vara en skriptad fight, det vet vi inte riktigt. Kanske plötsligt blir jättesvårt. Plötsligt svår. Vi överlever inte en sån till attack. Frågan är om den är skriptad den här. Jag vet inte. Barret fixar biffen i alla fall. Så vi kommer aldrig få reda på när man skriptar eller inte. Jag kommer aldrig få reda på det. Okej. Okay. Lite kul att Barret fick avgöra igen. Han avgjorde den förra. Så länge Barret står på benen så kan vi vinna fighterna. Because you are a puppet. Så hon blir ett med planeten här. Ett med naturen. Ja, det är en fin scen. Det var en fin detalj att de behöll samma musik i fighten. Det var lite fint. Okej, vad händer med Sephiroth? Han flög iväg norrut. I came here by my own free will, or so I thought. There is a part of me that I don't understand. Det finns många delar med Cloud som inte jag förstår. Det finns många delar med många karaktärer som jag inte förstår.
We must get that black materia back before Sephiroth uses it. Let's go. Oh! End of disk one. Nu jäklar. Please do not open the disk holder until further instructions. Save the game. Nu ska vi se vad som händer. Nu kan det också vara så att ljudet försvinner. Vi får se. Slutet på disket, precis. Ah, nu tappar vi nog ljudet igen. Nu lär vi ju tappa ljudet. Ja, vi testar. Ska se. Please insert disk 2. Kör vi disk 2. Får vi se om vi får starta om streamen här. No signal igen. Det känns som det, va? Då startar vi om datorn igen här. Vi startar om. Startar om.